Det är nu 10 år sedan Idol kom till Sverige. Och då var de ju 4 stycken i juryn som skapade rubriker och fick löpsedlar var de än drog fram i Sverige. Och för första gången sedan 2008 har vi nu återförenat dessa 4. Jag ger er Peter, Kirsti, Daniel och Labbe som tillsammans bildar originaljuryn. Ja, det var alltså 6 år sedan de var samlade alla 4. Men idag ska de återigen träffas för att få en mycket viktig uppgift. Ja, det ska verkligen bli spännande och roligt att träffa hela den gamla originaljuryn igen. Vi har ju faktiskt inte sett sedan finalen i Globen 2006. Och ni minns ju hur det var då för 10 år sedan. Tjena. Tjena. Idol tog Sverige med storm. Och juryn blev en vattendelare. 5 miljoner spermier och du var snabbast. Japp. Var de för hårda? Men det är orimligt! Bra snyting. Gå här. Stick då. Eller bara ärliga. Du tillhör nog de sämsta vi har sett idag. Det var inte alls schysst att säga. Alltså den här låten är bättre på säckpipa. Vi fick ju otroligt mycket skit första året, vi som satt i juryn. Jag tycker det är onödigt att ni ska säga så hårda ord faktiskt. Jag levde ju med livvakt, på riktigt, en man med pistol, för att det var så mycket hat mot oss i juryn. Är det någonting ni vill säga till juryn? Fuck off. Genomslagskraften i början var ju enorm. Väldigt stolt över den mängd stjärnor som vi lyckades vaska fram. Du går vidare. Ja, en år! Alltså cool att ha varit med ett program som ändå satt en ny ribba i nöjeskultur Sverige. När vi ses igen så kommer känslorna att komma fram. Och vi kommer att vara som att det var ingen tid har gått alls. Hallå där. Klas av Geijerstam. Hej. Peter Svartling. Hej. En jävla massa år. Ja. Fan vad roligt! Han springer fram som en krigare. Hallå! Hej! On your knees. Du, vi har sparat den där platsen för dig, den gamla vanliga. Känner du igen den? Gentleman. Ja. Har du varit nervös? Jag har varit pirrig, sådär julafton-pirrig. Ja. Vi hade fantastiskt roligt. Vi delade varandras resa även privat, stödde varandra. En solidaritet skulle jag vilja säga. Hej! Hallå där. Vilket gäng. Oj, tja. Det är mäktigt att se hela den här originaljuryn samlad. Ni har en viktig uppgift framför er som handlar om de här. Här har jag 4 stycken jubileumsbiljetter. Och det ni ska göra, det är bege er ut i landet och leta efter varsin talang. En talang som genom den här biljetten kommer att ta sig hela vägen direkt till vår direktsända kvalvecka. Det här innebär ju att den här biljetten är den mäktigaste biljetten som har funnits i Idols historia. Så hörni, Peter, varsågod. Tack. Hörni, nu kan jag bara säga ett stort, stort lycka till. Tack. Tack. Och så kommer ni tillbaka med riktigt talang till kvalet. Ja. Mm. Yeah. All right, cool. Lycka till. Tack. Hej. Tja. Alltså, jag är ju avstolt om någon av våra personer tar sig en liten bit med tävlingen. Ja. Mm. Men jag är ju lite gladare om min går lite längre ner i alla fall. Det måste jag erkänna. Lite glad. Jag ska försöka hitta någon som har någonting annorlunda med sin röst eller med sin persona för att sticka ut. Jag är lite nervös, ärligt talat. Jag känner mig inte så för det här. Jag vet att jag kommer hitta vinnaren. Så att... Lycka till. Ja. Det blir en tävling både mellan oss i gamla juryn och inför publiken och den nya juryn. Så... Det är på något sätt väldigt mycket av allt. Oerhört spännande känner jag plötsligt att det blir nu. Det ska bli en stor glädje att dela ut den, men det är också väldigt pirrigt. Kom här. Jag kommer att gå på ren intuition. Jag kommer att hitta någon och det blir kärlek vid första ögonkastet. Hej, jag heter Peter. Jag kommer från Idol. Idol behöver ju hitta en ny stjärna. Så att, jag tycker det är väldigt roligt att komma in i matchen igen och bidra till att vi tar fram en sån. Och tillbaka på vår audition i Stockholm har ryktet om originaljuryn nu nått fikarummet. Jag tycker det är jättebra att den gamla juryn är tillbaka för att hitta nya talanger. Det hjälper ju bara oss i vårt sökande. Man kan säga lite att de jobbar åt oss.
Bra, Anders! Det tycker jag var bra beskrivning. Jag köper det med. Lite våra assistenter kan man säga. Ja, nu verkar allt som att juryn ändå ser fram emot att få lite konkurrens.